Hallå där min vän och välkommen till det här fantastiska samtalet jag alldeles snart ska ha med Christina Stigelli. Jag kommer att prata med henne om motivation, självledarskap och allt man behöver göra för att motivera sig själv som företagare, även om det är dagarna när det är otroligt jobbigt. Jag kommer att eh, ta mig in på do's and don'ts när det gäller motivation och hur man kan motivera de andra människorna i ditt företag att lyckas ännu bättre och prestera ännu mer. Så varmt välkommen hit till eh, vårt fina samtal på The Park i Stockholm, Sveriges coolaste coworking space, där de även har de här fantastiska studiorna. Varmt välkommen! Varmt välkommen hit, Kristina Stegeli! Tack så mycket! Hur är läget? Det är bra, ja. det är jättebra. Det är mellan hägg och syren tänkte jag säga, men vi är väl mycket inne i syrenen nu och fantastiska maj. Visst, visst är man glad generellt? Ja, så, absolut. Jag är det i alla fall. Ja. Inte man, utan jag tänker bara vad jag är glad. Mm, just det. det har vi lärt oss. Genom ja, att... eller hur. Visst är det svårt ja. ibland. Är man inne på motivation och självledarskap, som vi ska snacka om idag, då, ja. vet man att man, då vet man att man inte ska säga man, utan då vet jag att jag ska säga jag. Det har, ja. har jag hört. Ja. Jag fin. har också hört det och jag, har väldigt, jag, är, jag sitter i samma båt som du. Så ja. att, Ja, exakt. Mm. Men för de som inte känner dig, du har ju blivit ett, ett känt namn som föreläsare författare och också där. Och är verkligen expert inom det vi ska först behandla idag och det är motivation. Men för dig som inte, för de som inte känner dig så väl, hur skulle en tidning beskriva din expertis? Alltså då skulle man nog beskriva det som att jag är en, eh, en jävel på att blanda humor och allvar och forskning och studier för att presentera självledarskapet och på vilket sätt vi människor kan hitta motivation. Hur vi kan påverka våra egna attityder och skapa bättre relationer på arbetsplatsen. Det är alldeles för många som gör det för svårt för sig. Och jag tycker att det är det roligaste jag kan göra egentligen, är att prata om vikten av att ta ett eget ansvar för väldigt mycket som många sitter och väntar på ska ramla ner i knät. Mm. Som till exempel motivation. Just det. Och om vi låter det här avsnittet då handla om motivation, om självledarskap, så skulle jag vilja göra det så enkelt som möjligt, för det är ju ämnen som kan kännas lite luddiga och väldigt stora och det finns ju hur många böcker som helst, det finns hur många knep och verktyg som helst. Jag skulle vilja ta ner det lite det vi vet funkar och framförallt allt kopplat till företagarlivet. Så som vi börjar den enkla änden, hur skapar jag som företagare motivation i mitt företagarliv? Ja, är det motivation för dig? Alltså för individen? Vi börjar, börjar där, tänker jag. Ja, mm. Då är ju det en, en viktig del är ju att ha ett syfte. Du behöver ha ett syfte, du behöver förstå varför du gör det du gör. Och i relation till ditt varför så kommer också motivationen. Sen måste ditt varför bära hela vägen. Du har, vi kan ta en enkel sak som till exempel hur många har köpt ett gymkort och eh, tränat tre gånger. Och så har det här årskortet kostat mig kanske vadå, tusen kronor eller någonting. Och så har jag tränat tre gånger. Och så har jag tappat motivationen. Eh, då har man inte haft ett... Eh, varför. Alltså, du ser inte din... Din motivation blir inte större än ditt varför. Om du har ett varför för att träna, att det kanske är att jag går och tränar för alla andra gör det. Eller jag går och tränar för det verkar som att det är det man borde göra. Då är det inte för hjärnan en tillräckligt häftig anledning för att jag ska orka vidare. Så att jag är glad för att jag sitter i driva eget eh, podden och inte starta eget. Starta eget, är, det är jättelätt att starta företag. Eh, det gör vem som helst på en kvart. Men det är när vi ska driva företaget som du måste ha en motivation eller ett varför. Så att du känner att oavsett nu vad universum kastar på mig, för det är väldigt mycket uppförsbackar så har jag ett tydligt varför. Och det bär mig, det ger mig motivation att kliva upp på morgonen och slåss ytterligare en vecka. Mm. Och då tänker jag att man behöver verkligen förtydliga vad, vad är mitt varför i mitt företagande? Jag upplever att många är ganska luddiga i det. Kan du hjälpa mig eller lyssnarna att hitta sitt egentliga varför? Måste det vara ett stort varför, till exempel? Ja men Om du tänker själv att du går till jobbet för du har inget annat att göra. Känns det som ett härligt varför? Nej. Nej. Så det är väldigt enkelt, och det är inte luddigt, tycker jag. Då. Men, men alltså Jag går till jobbet för att eh, jag ska betala räkningar. Absolut, det gör vi alla. Men om du tänker på vad du går igång på... Hjärnan måste ha storslagna mål. Den vill ha... Eh, den vill ha ett varför som gör att du orkar. Så om du säger vad, varför går du till jobbet? Ja, jag vill ju skapa... Alltså för min egen del ja. så, så är ju friheten jätteviktig. Ja. Att, liksom, ett, ett av mina största varför har varit att skapa ett liv där jag har en frihet att jobba med vem jag vill och när jag vill och inte alls som jag inte vill. Och sen finns det ett annat varför, att hjälpa människor eh, att skapa liknande liv genom företagande. Ja. Och där har ju du ett varför som mm. När du då, om vi säger att du kliver upp en måndag morgon och det ösregnar och det är mörkt ute och det blir ännu mörkare i morgon, för vi är inne på hösten och räntorna har gått upp och elpriserna skjuter i höjden och alla bussar är inställda i stan. Gå tillbaka då till det varför som du precis nämnde. Kommer det att bära dig till jobbet? Mm. Det är Så ett tydligt varför. Ett läckert varför. Ett läckert ja. varför. Grundpelaren i motivation. Finns det, du? Det är alltså en av pelarna i ja, motivationen. Precis. Finns det någon mer pelare än, än why Det finns det absolut. Motivation skapas, eller får vi av att vi får bekräftelse på att vi gör rätt saker. Att vi får en belöning, oftast i form av lön. Och att det vi gör känns meningsfullt. Att det du gör känns meningsfullt i en, i en större kontext, till exempel. Om vi pratar om en... en eh, vi kan ta en lärare som sitter timme efter timme för att rätta prov. så är ju det kanske jättetrist, svårt att hitta motivationen men då får man se det, vad är det här i en större kontext. Mm. Och eh, om vi tar några exempel på... Eh, tydliga varför, när jag pratar med olika människor, och för att du ska förstå vad jag menar med att vi måste lägga det på en hög nivå. En sjuksköterska som jag träffade som sa att, han jobbade på en intensivvårdsavdelning och han sa att jag går inte till jobbet för pengarna. Nej, okej okay, så varför går du till jobbet? Nej, men jag går till jobbet för att jag ska förändra en människas liv idag. Då är det plötsligt så här, om du ser framför dig hur man äh, känner sig kanske lite trött på morgonen. Äh, men jag måste upp, för jag ska ju förändra en människas liv idag. Äh, du, det, det, vad jag menar är att här måste... Alltså det, det handlar om vad du skapar inne i huvudet. Äh, vad har du för, för drivkraft? Vad är det för någonting som ger dig energi? Och Det här med motivationen... Du, du kan inte... Det är det här som jag tycker är synd, för det är många som sitter och väntar på att motivationen ska ramla ner i knät. Mm. Du kan aldrig, aldrig motivera en annan människa. Du kan ju inte... Jag kan inte tvinga dig att springa maraton om du inte vill det. Jag kan inspirera, det är det enda jag kan göra. Du kanske har tittat på något konto på sociala medier där de springer och de är glada och de tycker det ser härligt ut och de reser runt och springer olika maraton och du bara nej men nu känner jag att jag är motiverad. Du kan bara motivera andra genom att inspirera. Du kan motivera barn ja, med en glass, det brukar funka. Men sen så är det inte riktigt den valutan när vi kommer upp i åldern. Så skapa dig ett eget varför. Mm. Det tycker jag är intressant för du var inne på det att att, att det kan vara ett varför för dig själv. liksom det var för mig, att jag vill ha frihet i mitt liv. Men det kan också vara ett varför kopplat till vad du vill ge till världen. Att jag vill förändra någonting i världen eller jag vill skapa någonting för världen eller jag vill rädda liv. Det handlar ju inte så mycket om mig. Det handlar mer om vad jag vill, vill ge till någon annan. Så det är två, en tvådelad varför. Nej, nej, det är fortfarande mitt varför. Ja, men, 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 Ditt kan jag... varför kan vara att du vill ha ett bekvämt liv. Ja. Ditt varför kan vara att idag ska du rädda Eh, en, alltså, idag ska du förändra en annan människas liv. Det, det är samma, eh, vad ska vi säga, det är ett, ett varför som, fast det är olika för alla människor. Alltså, varför, jag fortfarande att, att, att Vissa delar av mitt varför kan vara att, att jag vill ha någonting själv, önska någonting själv. Ja, ja. Men en annan del av mitt varför kan vara att jag vill ge någonting. Förstår du? Ja, det är ja. fortfarande mitt varför, ja. men det kan vara olika riktningar på varför. Ja, ja, var, alltså ett varför är ju olika för alla. Mm. Eh, jag eh, det är viktigt att, att, att göra det här. Det här är ju en del i självledarskapet att reflektera över vad jag går igång på. Vad, mm. behöver jag, vad behöver jag ha för varför för att klara av det här som jag ska göra? Och Vi pratar om det här många gånger när jag föreläser och när jag har eh, workshops. och bara för några veckor sen fick ett gäng eh, jobba med det här. Och Då sa jag att jag vill att ni hittar ett varför i gruppen som gör att ni känner att det är kul att gå till gymmet fyra dagar i veckan. Och de här kvinnorna var nej, jag vill inte gå till gymmet fyra dagar i veckan. Det tycker jag verkar jobbigt. Ja, Men nu måste vi hitta ett varför. För att nu ska ni liksom, det här ska vara så jävla alltså läckert varför så att jag kommer att stå vid låset fyra dagar i veckan. Och då kommer de tillbaka ifrån sin grupp och då, de var så stolta. Och så sa de så här, vi har äntligen hittat ett varför som gör att nu vill vi alla gå och träna. Ja, för Först Och så sa de så här, man går och träna för att man ska vara hållbar. Jättetråkigt för hjärnan, den är liksom den vill ha någonting läckrare, den vill ha någonting som är mer häftigt. Eh, alltså, ja, jag går och tränar för att jag ska bli äldre. Alltså, nej, lite segt. Nu har de kommit tillbaka och så säger de Vi går till gymmet för vi vill se snygga ut nakna. Mm. Och de alla bara Ja! du, jävlar! Och hjärnan Så, går igång. Och hjärnan går igång. Alltså det, och det här är whatever works for you, får man ju lov att säga. För att det här är, jag frågar mig själv... Alltså jag måste säga det att jag, jag lever ju verkligen som jag lär. Jag frågar mig själv varför gör du det här? Varför? Du, jag måste ha ett tydligt varför. Som när jag fick den generösa frågan ifrån er. Vill du komma? Ja, men Då måste jag fråga mig själv varför. Därför att det finns i mitt intresse. Jag identifierar mig väldigt mycket med det som driva eget står för, etc. Eh, absolut, det vill jag. Men av samma anledning så tackar jag ju nej. Varför ska du göra det där? Ja, du, jag hittar faktiskt ingen anledning. Nej, men då så, då, då gör vi inte det. Kunna ta med sig den frågan in i allt. Absolut. Alltså så, okay, jag ska starta ett företag. Ja. Vad är mitt för ja. med det? Men idag ska jag ha sju möten. Vad är mitt varför med varje Absolut. möte? Varför ska jag få det här mejlet? Varför ska jag gå på det här? Att mm. ha den frågan egentligen i varje beslut, i varje del av dagen. Det är ju en väldigt eh, signifikant del i självledarskapet. Att veta, det är att leda sig själv. Mm. Att förstå Ja, vad, vad är, jag, det är som alla möten som jag har så vill jag ha en agenda. Varför ska vi ha mötet? Mm. Um, och jag som egen företagare då, jag märker ju väldigt fort när det är eh, inte egenföretagare som ska ha möten. Då, är det, det, jag då är, står det automatiskt en timme i kalendern. Ja, ska vi ha möte står en kvart ja, kanske. Ja, exakt, mm. precis. För mig är det ju så att jag, min tid är det, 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 min arbetstid och den behöver jag. Men nej, så det, det är tydligt varför. Eh, och det är i... Eh, ja, det är det i allt, faktiskt. Jag, här om helgen så, eh, så kände jag så här att men, det är någonting som skaver. Och Jag satt liksom vid min dator och skrev en massa... Jag kommer inte ihåg vad det var, men jag har alltid någonting. så, bara så här, Varför gör du det här? Ja men det är ju för att jag inte har något annat att göra. Ja men då kanske du ska gå och lägga dig och kolla en film istället. Ja, det är skönare faktiskt. Det är att leda sig själv. <laughs> ja, <laughs> det kan vara tvärtom också tänker jag. Ja absolut, men varför, varför vill du titta på den här filmen? Det är därför att jag behöver den avkopplingen. Mm. Varför ska du ha det här mötet? Därför att det finns ett syfte med mötet och det ser ut så här. Mm. Så att för mig är det viktigt. Och därifrån kommer också motivationen. Mm. Och för min del så har ju jag ett tydligt varför. För att jag ska orka. Och det är? Nej men jag ska förändra världen. På vilket sätt? Varje dag. Det blir en radar. Och det kan många tänka så här, Gud nu har hon hybris. Ja, absolut. Men det är det som får mig att när jag vaknar på morgonen, jag kanske har sovit tre timmar för att en bil har ett larm som har hakat upp sig under natten och jag ska upp ur sängen och jag ska ha 70 personer som har jätteproblem och det är fyra timmar föreläsning, workshop och jag vill absolut göra mitt bästa. Då måste jag hitta motivationen. Varför ska du upp ur sängen? Därför att du ska förändra världen. Då blir det väldigt svårt att ligga kvar. Mm. Eh, och det där är Enda människa i hela världen borde tänka så. Alltså alla borde ha det som en uppgift. Vi har inte så många dagar på oss. Eh, om jag lever tills jag blir 85 år så har jag 14 000 dagar netto. Eh, sen är det slut. Så alla borde ha den eh, tycker jag drivkraften att förändra. gå ut och förändra världen. Det är, Säg inte att det inte går, för det gör det. En människa kan göra all skillnad. Men det jag tänker då, för jag köper ju hela whyet och varför, alltså liksom där vi är vi 100 överens. Uh. Även om jag inte gillar att vara överens, så jag köper ju det och jag jobbar med det själv. Men sen, alltså den dagliga motivationen, den tycker jag ändå kan vara svår för mig personligen ibland, att motivera mig för att gå upp till den där föreläsningen eller skriva det där stycket. Eller Läser igenom den här budgeten eller vad det nu kan vara och där upplever jag att struktur är mycket viktigare än motivation för att få det att hända i vardagen. Mm. Fine, jag har mitt stora why och jag känner mig motiverad för det, men ska jag få någonting att hända just idag, då är strukturen mycket viktigare. Ja, absolut. Men Nu pratade vi ju om motivation. Ja. Alltså, men är inte det, liksom, sluk... hänger inte så tight ihop tänker jag? Ja, det, ass, det gör det säkert. Alltså, för mig är ju motivationen som kommer ifrån det som jag tycker är viktigt. Mm. Tycker jag att det är så viktigt som jag har försökt liksom att, att, att förklara som jag jobbar, så då är det självklart att det också går ner i olika rör där jag måste ha struktur, där jag måste planera, där jag måste göra tråkiga saker, jag måste sitta med bokföringen, jag måste, eh, jag måste ha möten och jag måste Alltså allt det där. Men det är ju... jag gör det för att jag vet att det är viktigt mm. i mitt varför. För har du inte det där varför... Det var som jag såg några som startade ett eget företag bara för ett par månader sedan i en lokal någonstans. Jag behöver inte gå in på var. Det är tre stycken unga killar och de är så glada när de startar sitt företag. Pang, säger och De har inflyttningsfest. Och det är de river ut möbler och soppar in nya möbler. Och eh, Nu så är det... Eh, och Jag tänkte bara håll i, håll i, För det är lätt att starta företag. Nu är det viktigt att... liksom... Jag sa ju ingenting. Jag är bara i, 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 liksom studerat på avstånd. Och nu så är de uppgivna. Eh, de kommer lite och går lite. och så här. Det behöver inte betyda någonting, Men jag ser någonting. bara... Ja, det måste vara någonting så att man orkar strukturen, så att du orkar eh, sitta och skriva det här. Jag måste ha ett tydligt, eh, för mig är det i alla fall viktigt, så att jag orkar sitta med bokföring som jag tycker är aptråkigt. Men det ingår i hela paketet. Mm. Men förutom why och förutom varför, vad finns det mer för pelare i självledarskapet, i motivationen? Som man, eller finns det några verktyg man kan använda sig av, utöver att hitta sitt why? Ja, men det är så, ja, motivationen kommer av, om man tittar på hur vi människor blir motiverade så är det för att vi, har, eh, vi, har, eh, en, vi får bekräftelse, vi får belöning i form av lön. Vi har en, en funktion, vi finner mening med det vi gör. Eh, och sen då det här som vi har pratat om. Men det handlar ju mer om att du sätter dig ner och försöker förstå var det är din drivkraft är. Mm. Skriv ner alla dina drivkrafter. Eh, skriv ner vad du har för eh, ambitioner. Men det är återigen, så, nej, det finns ingen quick fix. utan det här är Alla vill ha så här, fem korta tips. Ja, men det är ju det. Alltså, tänk om, om alla liksom hade bara så här... Okej, okay, nu är det så här att jag måste hitta mitt, min anledning till att jag gör saker, för där hittar jag också motivationen. Det är så, så enkelt det är. Fast jag håller ju med delvis, jag håller med om det du säger men jag, håller, jag tycker väl också att det finns knep för att liksom boosta motivationen i vardagen, till exempel att bygga bolag med människor som har lite liknande motivation eller liknande. Det är den typen av knep jag är jag ute eftersom som liksom boostar det du har satt som why från början. Mm. Det kan vara till exempel att ha, som jag sa, människor som tänker likadant och som pushar mig, som kanske är bättre än vad jag är. Mm. Mm. Det kan vara att ha triggers som gör att jag går igång, att jag ser mitt why, det sitter alltid på kylskåpsdörren. Och liknande. Har, mm. har du några sådana liksom så här, som kan boosta original-whyet? Ja, alltså det är väl vad, vad man känner är, är angeläget för sig själv, absolut. Jag lever ju med det här och, och, och reflekterar över det varje dag. Det blir svårt också. för Tänk om man inte hittar människor som tänker som mig. Tänk om jag inte hittar en, en gemenskap. Det är klart att de platserna och de människorna kan man söka upp. Jag skulle säga så här. Att för att påminna sig om var man är på väg, så skriv ner varje kväll. Skriv ner varje kväll hur du har förhållit dig till det som du har liksom bestämt dig för att göra. Eh, sen tycker jag absolut att man kan sätta upp målbilder eller såna saker. Man kan prata om sitt eh, varför med andra människor. För att få motivation, se till att ringa de kontakterna som du har. Jag ringer ju alltid två eller tre eh, i mitt nätverk, varje morgon. Det ger mig motivation. Men å andra sidan kan du vara en människa som inte får motivation. Jag har en kompis, han skulle aldrig ringa tre personer för att få eh, liksom komma igång. Utan han vill sitta på en klippa ute vid havet för att få eh, liksom landa i sin motivation. Så att jag, jag tror att vi är så olika alla människor. Och eh, Det som du säger, ingen behöver hålla med någon annan utan hitta det som fungerar för dig. Och är jag, jag måste flika in det, för det kanske är nyckeln här. Att, att hitta sin grej, fine. Men att identifiera vad peppar igång mig, ja, är vad precis. ger mig motivation i vardagen. Men inte bara att identifiera det utan verkligen skriva ner det som en form av meny nästan. Okay, ja. De här sju sakerna, sitter vid havet, som för min del att läsa eh, personlig utvecklingsböcker, peppar mm. mig jättemycket att träffa människor, att sitta i en viss miljö. Okej, okay, de här sju sakerna, eller tre sakerna, eller en saken, musik till exempel, mm. det vet jag att få igång mig. Och mm. kommer jag igång, då rullar det på, är ett positiva spiraler. Är inte det en nyckel? Jo, och, alltså vad, vad, vad som än funkar ja, för men, oss men den listan, individer. Du vet, så jag, ja, absolut. Ja. Jag är så noga med att inte dra alla över en kam, mm. utan bara... Alltså, Din meny. Ja, ja. ja, precis. Alltså, om, om man har... Eh, om man har en, en god förankring i sitt självledarskap då vet man vad man behöver. Mm. Uh, och då gör man det man behöver göra. Ja, och Hur tar man sig att, dit? Liksom? Vad säger du? Hur tar man sig till den där goda förankringen? I självledarskapet, I själva, det är plugga. Plugga? Ja, självledarskap handlar om en... Det är, en, det är som en, en pannkakstårta som är fyra meter hög. Det är så många olika nivåer och lager för att förstå sig själv och sina egna eh, behov. Eh, då pratar vi om rädslor, vi pratar om eh, en som är skicklig i sitt självledarskap blir ju aldrig negativt påverkad utav stress till exempel. Eh, en som är skicklig i sitt självledarskap känner alltid att han eller hon räcker till. Alltså, så Det är så många olika delar. Men oerhört spännande. Alltså, om vi kan kort stanna där Okej, okay, att bli duktig på självledarskap handlar om att plugga. Aha. Alltså det är en lärdom, det är som att lära sig att bli busschaufför eller vad som helst. Okej, okay, var börjar man då? Okej, okay, jag vill bli duktig på självledarskap, jag inser att jag inte är så duktig jag borde vara. Börjar man bara läsa random böcker om personlig utveckling eller hur gör man det? Det finns ju många som, som har utbildningar i mm. det här, för det är ju en, ett djupdyk eh, i Eh, ens egna styrkor och svagheter och värderingar. Eh, så att jag skulle väl säga att ta reda på en bra eh, utbildare. Eh, ta de pengarna, lägg de pengarna. Det är en jättebra investering. Eh, det är ju egentligen, vad ska vi säga, UGL som jag också har gått ett flertal gånger, det börjar ju lite grann där. Så, jag tror att vi, är, vi vill så gärna lära oss en massa saker men just om oss själva så blir det så här... Bara, nah, nej, jag tror att jag, jag, tror jag kan mig själv. Fast nej, nah, jag tycker att det är... Det, det måste, vi ska ju stå ut med oss själva resten av livet. Så att Jag tänker att det är ett, en välvärd investering. Det finns överallt. Men kan du se då att de som lyckas väl, i det här fallet med sitt företagande att de gör sånt, att de investerar tid och pengar i att utbilda sig själva. Absolut. Hänger det så tydligt upp. Absolut. För Man ser det? ju många också som bara kör på och bygger framgångsrika bolag, men kanske inte lika framgångsrika liv. Nej, det är möjligt. Men det, mm. jag tror ju att, återigen, jag menar, vad som än funkar för dig liksom. Mm. Jag tror att det viktigaste är, för, eller säg så här, det viktigaste för mig är det. För då känner jag att jag kan hantera allting. Jag kan hantera motgångar, jag kan hantera kritik, jag kan hantera utmaningar. Jag blir modigare, jag blir tryggare i mig själv. Jag kan reflektera över hur jag reagerar, varför jag gör så. Jag tar aldrig någonting personligt. Jag blir aldrig arg. Lite, jag blir sällan arg längre, för jag vet varför jag blir arg och Ja, det är en, en hel. Sen är det väl andra saker som funkar för Elon Musk. Jag är det inte. Han kanske inte har lust. Det. Men det här är ju... Vad vi pratade om var ju liksom hur hittar vi motivationen. Om vi går tillbaka mm. till det så är ju det en del i, eh, i självledarskapet. Eh, att veta på vilket sätt jag gräver fram min motivation och vad jag behöver. Och som du säger, den här menyn. Vad behöver jag för att påminna mig om det här? Mm. Och utbildningen då kan ju verkligen göra att man ligger lite steget före. Okay, jag, jag har lätt att bli arg eller hamna i frustration eller reagera på ett visst sätt i ett möte. Men har man gått igenom de grejerna i, i en session eller i en utbildning eller läst om det, så har man ju också verktygen att hantera det när det väl dyker upp. Exakt jag. så! Och det är väl det självledarskap handlar om, att vara steget före sig själv. Precis! Jag brukar säga att det handlar om att dra ner brallorna på sig själv och gilla det man ser. Mm. Just det. Intressant. Men du, om vi på något sätt ska, den som lyssnar då driver ju företag, eventuellt är på väg att starta eller driver bolag och man vill såklart lyckas med det, men samtidigt vill man lyckas med livet och motivationen hänger ihop och självledarskapet hänger ihop med både livet och företagandet och eventuellt förändra världen också. Antingen sin egen värld eller hela världen. Hur skulle du sammanfatta liksom, dina viktigaste, gör, om du inte gör någonting annat, gör åtminstone detta för att liksom, öka chansen att motivationen ska öka. Du var inne på why till exempel. Jag tänker att vi sammanfattar det vi har ja. gått igenom. Eh, va, alltså, då skulle jag säga så här att det viktigaste är att vara lite sann emot sig själv. Eh, att du gör det du ska göra för att du tycker det. Inte för att någon annan tycker att du borde eller att eh, omgivningen gör på det sättet. Gör det som du går igång på. Gör det som är där du får gåshud. Gör det som du älskar. För att, att göra det som man älskar att göra... Och Det du älskar att göra Det är det du är bra på. Det du är bra på det är samma sak som du älskar att göra. För det är, liksom, det är samma sak, och det tycker du också är roligt. Att hitta det... Det är där, tror jag, som du har liksom, den här skatt jag tänker jätte... Jag blir otroligt inspirerad av eh, han som skapade Minecraft som sitter liksom och bara gör det han tycker är så vansinnigt kul eh, och växer på det sättet. Eh, eller... Eh, ja, men alla de här... Ingvar Kamprad som tyckte det där var roligt och det vill jag göra. Eller, eh, och så, så, Jag menar, där... det är de som jag beundrar dem som gör det de tycker är absolut roligast. Där det det tror jag också man hittar väldigt tydligt var, varför man gör det man gör. Mm. Och kopplat till just motivation, du som träffar många. Vad är det man inte, eller vi, jag, du, vi, alla, man inte ska göra om man vill ha en motivation i sig själv och i sin vardag? Sitta och vänta på att det ska komma. Mm. Du måste... Du vaknar ju liksom inte en morgon så här bara Gud vad jag är motiverad idag. Sällan som man gör det. Så det, det. Det är synd och slösa tid på att vänta på att arbetsgivaren ska motivera dig eller att du ska bli motiverad av någon annan. Du blir inspirerad. Och mm. det, det är väl det. Och, och Det här är också viktigt när vi pratar om det här. Alla människor är ju på sociala medier, höll jag på att säga, utom min pappa. Men följ de konton där du får inspiration. Omge dig med sådana som inspirerar dig så att du känner dig glad. Du känner dig... Wow, det där vill jag prova och det där fick jag inspiration av. Kom ihåg att när du är klar med sociala medier då ska du känna dig inspirerad, inte trött och hopplös. Mm. Så det tror jag också är viktigt i sammanhanget. Härligt. Jag tycker att vi har fått en hel del härliga verktyg för att boosta motivationen och framförallt så har vi varit inne på Wyatt, vilket är såklart oerhört spännande. Finns det någon, något boktips kring det här som du verkligen vill tipsa om? Ja det finns ju många. Adam Grant har ju skrivit en hel del mm. böcker men eh, jag tycker att gör ett djupdyk och se lite granna. Det här är ju också, ja det finns väldigt mycket litteratur. Du har ju nästan hela världens universitetskurser på mock.org som jag hoppas att alla känner igen och eller känner till. Alltså det finns hur mycket som helst. Det finns svenska kurssajter och utbildningar online, digitalt eller eh, på plats. Eh, fördjupa dig i hur du fungerar och vad du behöver. Eh, och det finns liksom ett smörgåsbord där ute. Mm. För att hitta den här positiva spedalen en av de små sakerna tänker jag, så, mm. så ändrar sig hela spiralen för dig också. Mm. Spännande. Men du Kristina, tack så mycket för vårt första av tre avsnitt tillsammans. För dig som lyssnar, vi kommer också göra två fina avsnitt med Kristina om hur man hanterar ledarskapet och chefskapet när man är ny som, som företagare. Men också om förändring och hur man tar sig an den i företagarlivet. Yes. Så tack för vårt första avsnitt tillsammans. Tack.